Kära ungerska vänner, jag heter Gustav Kasselstrand och jag är partiledare för Alternativ för Sverige. Jag vill börja med att rikta ett stort tack för äran att få närvara på er kongress. Att få samlas med likasinnade människor, inte bara från Ungern utan från hela Europa, ger oss hopp och styrka i vår gemensamma kamp för våra länder och vår civilisation. För 20 år sedan blev jag medlem av Sverigedemokraterna, då ett mycket litet parti. Jag kämpade för partiet i många år och fick uppleva när de tog plats i vårt parlament, riksdagen. Men jag fick tyvärr se hur makten gradvis försvagade det parti jag arbetat så hårt för. Partiet anpassade sig till etablissemanget medan jag stod fast vid mina åsikter. Därför blev jag också utesluten tillsammans med ungdomsförbundets 5000 medlemmar i vad som kan liknas vid ett försök till en offentlig politisk avrättning. Nästan alla trodde att det var slutet, men för mig var det en ny början. De hade inte lyckats döda min kraft eller min övertygelse, snarare tvärtom. För det som inte dödar gör dig starkare. År 2018 bildade jag Alternativ för Sverige. Vi är fortfarande ett litet parti, men ett av de största utanför riksdagen. Och vi är övertygade om att vår tid kommer. Detta är de svenska makthavarnas stora skräck. Ett parti som inte låter sig korrumperas eller förutmjukas. Ett parti som endast företräder det svenska folkets intressen. Ett parti som vågar presentera ett riktigt alternativ till deras skruvade idéer som resulterat i ett havererat samhällsbygge. Vi vill få tillbaka det gamla Sverige. Det Sverige som var homogent, självständigt och neutralt. Därför ska den massiva invandringen stoppas och ersättas med återvandring. Därför ska vi ta oss ur EU:s tvångströja och etablera ett mellanstatligt europeiskt samarbete på frivillig grund. Och därför ska vi stå utanför NATO och försvara vår militära alliansfrihet. Sverige ska vara neutralt. Inte en marionettdocka åt USA. För 2 år sedan blev det regeringsskifte. Mitt förra parti, Sverigedemokraterna, har nu blivit stödparti till den nya regeringen. De fick höga positioner. De fick avgörande inflytande i ett samarbete med samma partier som systematiskt förrått det svenska folket och destabiliserat vårt samhälle. De lovade ett paradigmskifte, men politiskt märks ingen förändring alls. Det känns ledsamt att se hur mitt parti, det gamla partiet, blivit som de andra. Men mitt i allt känns det också hoppfullt, för nu finns Alternativ för Sverige, ett parti man verkligen kan lita på. För allt fler svenskar är det nu tydligt att det spelar inte någon roll om Sverige har en regering som leds av centervänster eller centerhöger. Resultatet är nästan detsamma. Mer globalism, mindre folkstyre. Om mitt land nu dras in i NATO är det inte som ett uttryck av det svenska folkets vilja. Folket blev aldrig tillfrågat. Varken om ansökan, om de många eftergifterna till Turkiet eller om de ockupationsliknande avtal som vår regering skrivit under med USA och som innebär att amerikanska styrkor ska etableras i vårt land och på sikt kanske även amerikanska kärnvapen. Den riksdag och regering som ansökte om NATO-medlemskap hade kandiderat och blivit valda med löftet att inte göra just det. När de sedan bröt sitt löfte skedde det helt utan debatt eller folkomröstning. Detta totala förakt mot medborgarna uppvisas inte bara i NATO-frågan utan i alla andra frågor som flyttar makt från medborgarna till global nivå. Oavsett om det är EU:s migrationspakt, WHO:s pandemifördrag eller FN:s internationella klimatavtal. Alla med det verkliga syftet att en liten elit av politiker, multinationella storföretag, lobbyister och byråkrater
vill att deras makt och politiska agenda ska göras oberoende från den vilja som folket uttrycker i nationella val. Men de kommer inte att vinna denna strid. Kraften i de europeiska folkens uppvaknande är så oändligt mycket starkare än de någonsin kan föreställa sig. Sanna mina ord, vår tid kommer. Sanningen segrar alltid över lögnen. Det goda över det onda, kärleken över hatet. Därför vill jag tacka Miha Sank för det europeiska samarbete ni tog initiativ till här i Budapest förra året och som vi nu fördjupar. Vår kamp för nationell självständighet och överlevnad för vi inte ensamma utan tillsammans. Länge leve de fria nationernas Europa! Tack!